Välkommen till Studio 22, din frisör i Linköping. I vår vackra salong är ditt hår alltid i professionella och skickliga händer hos våra stilmedvetna frisörer. Från konsultation till färdigt resultat ser vi till att du får en frisyr som passar såväl personlighet som livsstil. Med lång erfarenhet inom hår håller vi oss alltid uppdaterade inom de senaste trenderna och produkterna. För klippning, färg, permanent eller håruppsättning, varmt välkommen till Studio 22.